Då börjar vi med första frågan här. Förnamn, mellannamn och efternamn. Jag heter Nisse Jonas Källström. Och det är Nisse och inte Nils alltså? Nej, det är faktiskt Nisse. Fast man inte kan tro det kanske, men så är det. Ja, det är lite ovanligt, absolut. Ja. Och du kommer från? Söderhamn. Född och uppvuxen? Ja, från Söderhamn, ja. Hur kommer det att du började med svensk motocross? Jag tror egentligen det är väl från pappa är det. Han har ju alltid varit racing involverad inom många sporter. Så det kommer därifrån göra. Och jag började med skotercross när jag var 11 år. Och så sen innan det, då har jag kört motocross. Och det gör jag än idag, sommartid då. Så det är från pappa allting kommer ifrån. Där. Motocross, är det någonting du satsar? Är det 50-50-satsning eller är det träning? Alltså det som det har varit de senaste åren så har jag faktiskt hårt satsat i både motocross och i skotercross. Och det har gått riktigt bra. Jag är på elitnivå i båda sporterna. Men när jag kommer till det här stadiet att nu måste jag välja vad jag vill hålla på med. Då blir det skot jag kommer välja. Så. Varför? För att jag tycker att det är där jag trivs bäst. Det är roligast att hålla på med och ja, det går bäst där också faktiskt. Så ja, så är det. Nu säger du att det roligaste med skotercross, vad är det som skiljer egentligen motocross och skotercross? Förutom att det skider på en snöskoter naturligtvis och inga växlar. Ja, och så sen på skoten då kör man ju på snö och på crossen då kör man ju på ja, rena backen. Då. Men, nej, men det är väl egentligen inte så mycket som skiljer utan jag tycker det är roligast med skoter och jag är en vintermänniska så det. Det är skoter jag vill hålla på med om jag måste välja. Så det, ja. Snöläget i Söderhamn kanske inte var de bästa de här åren. Hur löser man sånt? Nej, det är lite problem hemikring med snö och så. Det har varit lite varannat år liksom. Men vi har ju stuga upp i Lofsdalen och där uppe är det ju snösäkert. Och det är där man ägnar den mesta tiden på vintern och under säsongen. Så det är jag verkligen tacksam över att vi har en stuga där uppe som man ja, kan hålla på med här. Hur gör du på under skotersäsongen? Jobbar du samtidigt som du kör snöskotercross eller? Nej, utan på vintertid under säsongen då är liksom skoter det är ju kan man säga mitt jobb. Det är det enda jag lägger ner tiden på. Så sen sommartid då jobbar jag lite liksom när jag har tid eftersom att det har varit så mycket cross då, och jag ligger på hög nivå där också. Så blir liksom det blir mycket racing åren om till mesta delen men på sommaren då försöker jag faktiskt då jobba så mycket jag kan. Och så vintertid då blir det bara skoter. Och det betyder också att man måste dra in en del sponsring. Ja, helt klart. Utan sponsring då hade man ju absolut inte kunnat hålla på med det man gör. Så är det. Skulle du önska att man kunde leva på sporten som ett jobb här hemma? Mm, det hade ju varit det bästa egentligen. Men det, alltså lägger man ner verkligen tiden på om man drar in sponsorer och man verkligen försöker se till så att man kan ägna tiden på att bara träna på vintern och klara ekonomiska. Så, ja, bara om man lägger ner tiden för att få in pengar under sommar så kan det faktiskt gå ändå helt okej. Men då, man måste ju visa framfötterna. Det går inte bara att ligga på soffan och sova hela dagarna. Så är det ju inte. Det gäller att skapa ett bra varumärke kring omkring. Mm, ja, helt klart. Så är det. USA, är det någonting du tänker satsa på i framtiden eller har kanske till och med satt in ett schema så här, nu kör vi här och så kör vi där och så. Ja, alltså drömmen, den är väl egentligen, alltså min dröm är att komma till USA och verkligen kunna lägga ner mer tid än vad jag gör nu till att bli en bättre förare och verkligen göra resultat som många andras skotförares drömmar är också, såklart. Men när jag kommer komma dit och om jag kommer komma dit, det vet jag ju inte. Men jag hoppas inom några år att jag ja, kommer vara där på heltid. Men just nu är det Sverige som gäller? Ja, nu är det Sverige och europeiska tävlingar, VM och SM, Clash of Nations. Och, ja. Du var ju med om en olycka för några år sedan här, en ganska ordentlig olycka. Mm. Hur påverkar det den psykiskt, körningen om man säger så? Ja, alltså det var ju verkligen tufft för mig. Det var riktigt jobbigt. Jag missade ju hela säsongen 2013. Och så sen
var ju race ready inför säsongen 2014 då i vintras. Och egentligen så visste jag inte riktigt vart jag stod i, ja, fartmässigt och så, eftersom att jag inte hade kört på så länge. Så det, men sen, jag kommer ihåg när jag körde första träningspasset 2014, nej 2013 blev det ju. Inför säsongen 2014 efter skadan, då direkt efter jag hade dragit igång stort, skoten och åkt iväg ut på banan, då kände jag bara att det här är lugnt. Det här grejer jag, det är precis som vanligt, så det var skönt. Men kroppen hade muskelminne där. Ja, men jag tror att efter man har kört så många år så det liksom, det sitter ju i ryggmärgen, gör det. Men ja, innan första passet då var jag verkligen orolig, för jag, då kände jag att jag vet inte riktigt hur det här kommer gå, men när jag hade fått igång skoten som sagt, då kändes det rätt. När man har varit med om en sån där grej, då är det någonting man tänker på? Antagligen inte när du kör, men är det någonting man har där i baktanken att det kan ju faktiskt gå på tok? Nej, det vet jag väl inte riktigt om jag åker runt och liksom tänker så, det gör jag inte. Du är inte rädd? Nej, det är inte. Och skulle det vara så att jag åker runt och känner mig osäker och är rädd, då kanske man måste ta sig en funderare, ska jag verkligen hålla på med det här? Men nej, så är det inte. Ingen rädsla så. Just nu sitter vi i ett garage utanför Borlänge på träningsläger. Hur viktigt är sådana här saker för gemenskap och, som sagt, träning helt enkelt? Ja, alltså förutom att bara köra skoter så är ju annan träning verkligen riktigt, det är viktigt. Man måste ha liksom en grundfysik i kroppen för att kunna hålla på med det här. Och som vi är nu då här uppe hos Roger Karlsson i Borlänge och kör ett träningsläger, är jättebra. Träffar skoterförare och man pushar varandra och höjer upp nivån lite så här. Så det, träningen förutom att bara träna skoter, man måste få annan träning också, så är det. Skadeförebyggande om man ska orka parera sig på skoten och hantera grejerna helt enkelt. Har du mött som fördomar just det? Men vadå, det sitter ju bara på en skoter. Jo, men det är vanligt. Ofta jämförs är väl egentligen med skidåkarna. De säger att de jobbar med hela kroppen och vad gör vi sitter och gasar, men så är det ju absolut inte. Det är en vanlig fråga man brukar få, men det är hårt slit alltså. De skulle bara veta. Ja, precis. Bra. Hur viktigt är det med ett bra team då? Det här närmaste biten. Alltså för att göra liksom resultat, om man ska kunna utvecklas som förare, då måste allt runt omkring fungera, annars går det liksom inte. Och speciellt teamet, man ska känna att man trivs i det teamet man åker för, det är verkligen viktigt, så att man känner sig trygg och verkligen kan bara fokusera på att köra bra.